till, jag menar alltså till nästa torsdag, inte nu på torsdag. Och till den är det artiklarna plus kapitel 10 i boken som ligger grund här. Ja. Tack för idag och så ses vi på måndag. Hej då! Chase är klar. Vi kör eller? Biskopsgården, det är ett utsatt område där flera ungdomar har valt fel väg. Men det finns också många som har valt rätt. Men även de som har valt fel väg, jag ser fortfarande hopp i alla. Alla stöttar varandra på alla möjliga sätt. Även om det är tragiskt i Biskopsgården, så är alla i slutet av dagen en familj där. Biskopsgården, det är där jag är uppväxt. Vi är familj. Mitt namn är B-Baby, 19 år gammal, född och uppväxten i Göteborg. Jag är artist. I alla fall här, det var en asfaltsplan innan. Så jag sår överallt på knäna. Överallt, man ramlar hela tiden här på asfalt. Jag kunde fastna här en hel dag. Kanske sprang in snabbt, drack vatten eller hämtade vatten till alla, för jag bodde närmast. Sen vi fortsatte spela. Alltså, det var mer att det var en gång i gården som alla skojade. Man la på ett bit och alla bara skojade på ett bit. Och jag har alltid varit blyg. Jag har alltid varit den som... Alltså, det var mer att jag gjorde alltid smyg. Jag höll på att rappa för mina vänner i smyg. Sen det kom en dag... Då jag tänkte, ah, fuck it, de kan filma. Så jag la en text som jag hade skrivit på, som jag jobbar på hemma. Min vän filmade den. Han filmade den, sen han skickade till typ så här 10 personer. Sen alla bara, shit, den här var grym, den var grym. Sen jag fick hopp, såklart. Alltså, det var inte någon som sa den var dålig. Även fast jag vet att den är dålig idag, så var det inte någon som sa den var dålig. Så det gav mig ändå hopp. Sen jag la upp en freestyle på Insta och folket gillade den. Sen därifrån jag bara fortsatte hela tiden. Får jag också vara med eller? Vilket lag? Jag är med dig, pass. Egoist, en egoist. Musik. Du vet att jag rappar. Du frågar din bror. Kom, vi ska gå in på YouTube, alla vi ska kolla. 70 000. Kom, vi alla ska kolla. Kolla här på min Instagram. Ser du? Abbo! Kolla. Nu vill vi filma det. Okej, då så. Jalla, passa bollen. Passa bollen. Om du passar, jag ska ge dig shout out. Här, passa. Jag ska ge dig shoutout, passa. Vill ni höra lite? Ja! Ni ska få höra lite. Har du använt ditt vapen eller? Nej. Det är bra med vapen, fotboll bara. Okej? Okay? Och skolan. Ingen har hört den här, ingen. Nej, nu är det Asmo. Just nu i musikbranschen, det är så många som tar upp dessa saker som jag då tar upp. Och inte bara i musikbranschen, alltså överallt. Men jag känner att det är mer artister som borde våga. Alltså de ska glömma streams, de ska inte tänka på streams. De ska verkligen bara våga prata om saker som behövs prata om.
Alla gör sin grej i slutet av dagen. De får rappa om vapen, de får rappa om alltså, tjejer hit och dit. Men i slutet av dagen, dina lyssnare, jag kan inte säga att alla mår bra. Och om du verkligen älskar dina lyssnare så ska du få dem må minst lika bra som du mår. Men jag tror också att jag har gjort det här nu kan öppna en väg för artister, upcomings och våga prata om det här. Alltså, även fast jag inte vill snacka om det här till exempel, de kommer våga snacka om det här. För att nu har de sett att någon vågar. Hisingen Island, where the superstars is born. Vad säger du, baby? 100%. Tvärlänge sedan jag var här. Ja, till och med jag tänkte, jag har bott här och jag har aldrig varit just på det här berget. Jag har bara varit på det berget där borta. Det är sjukt. Och du har bara varit på det här. Jag har aldrig varit på det berget där borta. Sist jag var här, det var när vi filmade Agos. Alltså. Agos, musikvideon. Alltså vi är ändå uppe, vi är från de här delarna av, alltså vi är från en förort och i förorten det är väldigt, alltså man ska acceptera att kunna ha det tufft, man ska kunna acceptera att ha det svårt, det är, man tar inte oftast upp motgångar på det sättet, så jag tror just därför det blir svårt för dig att reflektera till, alltså till vad är en motgång egentligen? Alltså det har varit en motgång. För hela livet har varit en motgång, ja, om man säger så. Typ där vi är uppväxt, hela livet har varit en motgång, så det finns inget som kan, alltså det har stoppat min grind. Då det finns ingenting som kan komma nu och stoppa min grind. Exactly. Inget hat, ingenting. Beroende på vart jag är uppväxt och hur jag har växt upp. Hur jag kommer med en ensamstående mamma som har varit där med flera syskon. Då jag känner inte att någonting annat kan vara en motgång. Jag har redan klarat min motgång och nu är det bara framgång. Vad händer, brorsan? Vad är du? Hemma bra. Du är vänner. Jag är på väg till next level. Ska du förbi eller? Ska du med oss? Ja, vart är det? Jag är utanför om 5 min typ. Plus Hanna, hon har precis landat i GBG. Ska vi inte ta en session eller? Jo, vi kör. Okej, okay, på topp. 5 minuter bro, klä på dig. Kom ner direkt. Okej, alla. Chase. Jag vill ha mer, oavsett vad ska äta. När vi tagit med det är att det kom börja med oss då du är hit. Och se om du rår den då kan inte. Kommer vara med mina, är stabila. Hela min trupp höga för sativa. Du la lia, du har shit, vi har farmacia. Jag är big ball i ny. Jag är många vill ta mig ny. Jag börjar bli galen nu. Helt toppar nu. Det klockar nu. Vem Oscar Chase är, det är en ung, ganska ny producent. Han har släppt alltså, mer låtar än vad folk som har varit inne i branschen i ett år har gjort. Och så kort tid för att han har hög arbetsmoral. Om han låser sig för någonting, han kommer göra kaos. Om han låser sig för att bli bäst, han kommer bli bäst. I mina ögon, jag ser redan att han är bäst. Så. Det där är Oscar Chase. Han är mer, jag ser han mer som en bror nu. Inte bara en kollega eller en... Vi har samma manager också, min bror då. Red Barta kallar man honom. Alltså det är som att vi är en trio nu. Vi båda är upcoming. Det var tyvärr stark. Jag kommer där. Vår relation för mig och min producent eller producenter, det är inte bara med Chase. Alltså alla jag har jobbat med, jag kan Eli, Primo, Ian, Shenzi, Jay. Jag har jobbat med alltså, otroligt bra producenter. Jag vibar med alla, det är det viktigaste. Så länge du vibar med en producent, det är 50% av en bra låt, eran vibe. Baby, vad ska du nuggets. Han vill ha nugget meal. En nugget meny. Han vill ha 9 nuggets meny. Eller vänta, chilla, jag tar också 9 nuggets meny. Så två 9 nuggets. Idag så är jag här och jobbar med B-Baby. Som jag träffade i Stockholm faktiskt. För att
Jay Gonzalez var egentligen som liksom tyckte att vi vore en bra match. Så att vi träffades via Jay och sen så åkte vi ner till Göteborg nu idag tillsammans från Stockholm och fortsatte jobba vidare på den här låten. För att den känns som att den har verkligen någonting. Jag har några frågor, babe. Säg mig vad du svarar. Jag har ett råd till dig. Sen du kom in. Ja, exakt. Att jag säger, jag har ett råd till dig. Exakt, sen du kom in. Tänk jag det, den är det alltid jag problem. Och jag har förenklat det. Sen jag kom in kanske rapp där. Hur jag jobbar i studion, det, jag jobbar på massa olika sätt faktiskt. Jag kan jobba genom att skriva en text. Jag kan fastna på texten, behöva gå hem och fortsätta jobba på den. Och jag kan även lägga min lur på laddning och gå fram till micken och bara freestyla. Gå tillbaks, komma tillbaks med ett nytt ord tills det blir en hel låt. Alltså jag gillar att testa på nya grejer hela tiden. Och sen det beror på också vilken mode jag är på. Till exempel piano beats har jag enklast för där jag verkligen tar ut de känslorna som jag inte vågat ta ut i min barndom eftersom att jag var så blyg av mig. Så nu jag känner att jag pratar mer med micken än vad jag pratar med någon annan när det kommer till känslor. Okej, hey, se till när vi kan spela in Chase. Ja, värsta. Det kör från början, kör jag första. Hon är som en fråga för mig, försöker dra mig, vet du kommer. Jag har några frågor, babe. Säg mig vad du svar jag har en. Låt mig ta om. Okej, okay, lyssna. Lägg inte mix på de här. Jag vet, vad är autotune ens? Bara spela in mig. Vad? Spela in mig. Lägg lite bara. Lite. En touch. Jag träffade Bibi genom hans storebrorsa. Därför gillar jag jobba med honom att han är helt alltså, annorlunda jämfört med alla andra artister i Sverige. Och därför tycker jag det är jävligt fett att han vågar... Ja, våga vara en annan liksom och inte ska spela någon annan och ja, göra sin grej helt enkelt. Så vi jobbar med varandra, vi hänger med varandra. Om det går bra för någon av oss så går det bra för oss båda. Kan du ge mig en dans, ge mig en chans. Upp, ner, bak och sen fram. Ta den till plats tills jag tappar balans. Ge mig en dans, ge mig en chans. Kan du ge mig en dans, upp, ner, bak och sen fram. Ta den till plats tills jag tappar balans. Och säger till mig baby ska vi dra någonstans. Någonstans baby, hoppa på ett plan någonstans baby, chilla några dagar. Ja, lite så. Något sånt. Vi behöver bara få till några dansare. Alltså jag är ju en dansare, man ser det klart. Jag kan dansa. Men vi behöver fler dansare. Så jag kan inte stå där och se dum ut helt själv. Vill du dansa? Jag känner några dansare. Det är det. Det är just nu jobbar jag på en låt med Hanna Firm och Jay Gonzalez, en producent. Nej, vi var i Stockholm på en studiosession. Jag, BBB, Hanna Färm och Jay Gonzalez. Och så då hade de gjort klart sin låt Michael Jackson. Okay, så vi ska visa en liten del av vårt kommande släpp. Mm. Michael Jackson heter den hittills. Sen vet vi inte om den kommer heta så. Men det är bara att... Du rör en kubas som Michael Jackson. Baby, jag kan ge dig satisfaction. Baby, bara... Mer än så får ni inte höra. Ni får höra allt när ni är ute. Och jag ser mig själv om 5 år. Jag har faktiskt aldrig haft något riktigt svar till den här frågan. För jag brukar ta allt som, alltså det som kommer. Jag skulle säga att jag inte bara jobbar inom musik. Även bland ungdomar i Göteborgs stad. Så jag skulle säga om 5 år så har jag skapat något stort i alla fall. Något för alla. Du rör en kubara som Michael Jackson. Baby jag kan ge dig satisfaction. Baby what up, ge mig värme.